Hej, jag heter Linus. Jag jobbar med sexualundervisning på lättare svenska. Då träffar vi framförallt elever i skolor som är nyanlända och inte har flytande svenska. Så vi gör undervisningen på ett sätt som är lättare att ta till sig om man inte kan språket. Förra helgen så utbildade vi nya informatörer. Det var skitkul. Och jag har precis varit ute på pass med en av de nya som gjorde sitt första pass. Hur kändes det, Sundby? Hej, det kändes jättebra. Nervös var jag innan och liksom läste boken om och om igen. Men jag tror att man bara ska så här, det bara gå ut och göra det. Och liksom så här, ja, göra det. Jättekul. Jag är jätteglad nu. Ja.